Idag är det lördagen den 1 oktober år 2016. Klockan är strax kring 14-tiden. Här befinner jag mig, Gagarin, i Huddinge, Högmora. Här pågår byggnationer för det här sommarstugområdet. Håller på att utvecklas till ett villaområde. Och här är brorsan och jag, Dragan, och promenerar och kollar in vad som har hänt sen sista gången vi var här. Rakt framför oss här ska det tydligen bli en fotbollsplan och en kommande skola. Och där har ju byggföretagen sina byggbaracker för sina anställda. Och det här är i slutet av Högmora, den delen av vi, där vi har våran tomt som är projekterad och klar. Bakom oss har vi ett skogsområde som är nästa steg för Huddinge kommun att göra om till ett villaområde. Det här är ett upplag här för byggfirmorna. Här har vi tele, el, installationer. Den här vägen ska ju bli en genomfartsväg, ganska bred med trottoarer när den är klar. I och med det är hösten 2016 nu, så fram nästa höst tror det vara klart.